Tjena Samman, Simon här och Kevin, hej. Kevin och Kevso Gaming. Och yeah. Välkomna till ännu ett litet livet som admin avsnitt på Xplay. Yeah. Så det har hänt sjukt mycket saker. Eller ja, jag vet inte riktigt vad jag berättade om i förra. Jag tror Xplay Raid hade öppnat då. Och vi har inte gjort jättemycket mer saker som man ser. Vi har lagt till det här som är ganska nice, eller så är det Kevin? Jo, man kan liksom säga hur mycket plats det inne på enda server nu så. Ja, så liksom om du är här och försöker komma in i Xplay Main som nästan alltid är full, så ser du här på sidan hur många det är. Liksom 23 av 200, 2 av 200 och 1 av 200 och 3 av 200. Så klockan är ganska mycket nu, så det är inte så konstigt att det inte är så många inne. Men ja, vi hade även lite problem med vårt DDoS-skydd innan idag. De blev riktigt hårt DDoS-ade. Så ja. Men vi är uppe nu igen. Och vi har sjukt många platser som ni ser. Man kunde tidigare inte se hur många platser man har där. Men vi har i alla fall 400 platser på servern nu. Och servern var faktiskt full innan idag, så det var ganska nice. Eller så är det, Kevin? Alltså det är sjukt så mycket spelare det egentligen är liksom. Yeah. Om man tänker efter, liksom 400 människor som sitter framför en dator och är inne på Xplay, alltså samtidigt, det är bara... Det är sjukt mycket. Alltså. Jo, liksom det är samma sak med liksom subscribers. Man tror inte att det är så många människor liksom som verkligen har tryckt på prenumerera, men det är det ändå liksom, och det är... Och det är lite synd, för det är väldigt många av er som vill köra på Xplay Main. Och den har bara 200 platser, så det är 200 som får göra något annat än att vara på den. Typ kanske gå in på Skyblocken eller Raid eller PvP. Och sen kommer även finnas minigames sen. Och spelvärlden kommer att försvinna. Så ja, vi kommer att bygga en PvP-arena i Main. Så liksom, gå in i Main, Kevin. Era PvP-saker kommer ju, ni kommer självklart kunna fortsätta PvP-a. Så det behöver man inte oroa för. För det är väl typ det enda spelvärlden egentligen används till numera. Är PvP-arenan. Och, nej, Eske kör dem ibland faktiskt. Ja, men Eske kommer vi ha på Xplay minigames istället. Och vi kommer ta dit några Eske-arenor. Jag vet inte riktigt vilka. Vi borde göra så att kolla. Vi har ett annat Eske-plugin som inte är så här skitigt. För att efter till exempel två slag... liksom då typ får man värsta jävla typ styrkepotion, och då kan man döda dem på ett slag till. Vad menar du? Alltså kolla, till exempel om de har ett träsvärd. Och de får in två hits. Och på den tredje hiten får de, alltså så dödar de dem. Ja, jag vet. Så vi borde hitta något annat Eske-pluggen och sen liksom lite andra Eske-banor liksom som är lite mer. Vi måste bygga nya saker helt enkelt. För vi kommer ha massa andra game modes i Xplay minigames också. Det kommer vara game modes där man även kan vara själv. Så liksom det är inte bara att du måste ha ett helt lag. Så typ på kvällen, jag älskar sådana saker där man inte behöver vara ett lag. Så på kvällen om man har tråkigt kan man bara gå in och köra typ Temple Run och sådana saker. Så ja. Ja, jag hade gärna uppskattat alla idéer jag kunde få till Xplay minigames. Saker som vi kan ha där, plugins eller vad som helst. Så självklart har vi byggare till att bygga arenor. Det är väl mest Pave, jag, Kevin och några till som kommer att bygga. Vi kommer att bygga nya parkours. Vi kommer antagligen ha något parkour-plugin. Jag har inte riktigt bestämt det än, fast jag tycker att sån här parkour är ganska tråkig. Man bara springer in igen och hoppar tills man ramlar. Och sen när man ramlar måste man börja om. Så, ja. Något plugin eller någonting med checkpoints hade varit kul. Så ja, vi jobbar väldigt mycket på att komma på idéer. Och ja, det är sjukt med 400 platser. Jag vet inte riktigt om vi kommer behålla 400. Vi håller på att kolla på lagget och så. Vi håller på att kolla på ännu fler servrar till Xplay så vi kan expandera ännu mer. Det är riktigt bra att ha många platser. Inte bara för att den kommer att vara full hela tiden, utan att om man har livestreams och sånt så kan ju hela streamen försöka komma in. Så ja, det hade varit awesome ju. Så ja. Xplay Main har ju en egen server numera, som vissa kanske vet. Och vi har 200 platser på den just nu. Och tyvärr så är det väldigt svårt att hålla en server uppe med 200 platser utan lag. Så
Explomain laggar en del just nu. Det är en av anledningarna till att vi kommer att ta bort spelvärlden så vi slipper alla resurskrävande plugins som har här till exempel Mob Arena Survival Games. Så allt sånt där kommer ju ge ännu mer kraft till markvärlden, för det är den som behöver all kraft. Och ja, det är egentligen bara resursvärlden och markvärlden som kommer bli Explomain sen. Så vi kommer bygga om spawnen också, för det kommer bara vara två portaler ju. En till markvärlden, en till main. Så det här kanske låter jättekast, men jag lovar att det kommer bli jättebra sen. Så... Mm, men ni är välkomna in i det. Liksom, det kommer vara typ Explay 2.0. Ja, liksom vi har planerat sjukt mycket. Eller jag och lite andra admins har planerat sjukt mycket framför det här. Speciellt till att kunna öka sen i framtiden. För det som är så bra nu är att om Explay sedan blir ännu större än vad vi är nu, så kommer vi bara kunna köpa ännu fler dedikerade servrar. Och då kommer vi lägga in varje server på en egen server, vilket kommer att leda till alltså sjukt många platser. Nästan 1000 platser om man köper fler servrar. Så. Ja. Men ska vi köra en SK bara för att inte liksom... Ja, vi kan köra en SK. Ja, så vi tar... Skriv först om ska jag göra SK... SK 5. Nej, den är för stor. 4. Okej, jag är 4. Säg joina SK 4 / SK join 4. Ja, jag kan inte komma in så. Mods borde också att man kan skriva liksom / SK start. Ja. Så där har vi någon. Så jag kommer springa till kistorna. Så vi kan TP till lite mark och sen, det var väldigt länge sedan. Alltså jag har alltid fly SK. Har du fly? Ja, jag kan inte hjälpa det. Jag har inte fly. Nej, men jag vet inte, jag får alltid fly typ. Jag har inget svär dock. Oj, ja. Passen också. Är det någon som har de där kistorna där nere? Ja, det är det. Oj, jag springer. Jag vet inte. Oh my god. Så jag kommer ihåg att gilla videon. Vi nådde inte 1000 likes på förra livet som admin, vilket var lite tråkigt. Så hade vi nått 1000 likes på det här så hade det varit väldigt bra. Så ja. Oh shit. Jag är bakom dig med Iron Sword. Det är inte mig. Okej, men upp. Var det du som slog mig? Det var inte snällt. Så ja, gilla gärna videon. Nu har vi 1000 likes, så är det riktigt sjukt. Så vi har en procent till dig. Vadå? Kom. Jag ska se om jag hittar ett svärd någonstans bara. Nej, men jag har en present till dig. Here you go. Oh, thank you. Watch out. Lugnt. Det är lugnt. Så ja, jag håller med dig där. Att det är liksom för lite armor. Va? Ja, man dör för snabbt. Mm, ja, alltså kolla, man vet man dör på ett slag. Varför gör man det egentligen? Men det är pluginet. Alltså jag tycker att... Är det verkligen pluginet eller är det? Ja, jo, det är det. Det är så också på Switch. Så, ja. Jag fick någon. Det var. Jag var jävligt nära på. Och sen borde man inte kunna supa i skatten. Men det tycker jag. Späcker mig. Sup gör ju liksom. Väldigt. Nej, inte äske. Alltså det... Bra där, Kevin. Så 4 spelare kvar. Jag tror inte det finns något annat äskepluggen som är bra. Nej, vänta, okej, nu skäller mina hundar, de är dumma. Jag vet inte varför inte. Vad händer, Kevin? Så, ja, jag tror faktiskt bara det finns detta survival games-pluginet som är enda riktigt bra med stats och allt sånt, så. Om ni inte visste det så kan man se stats på xplayserver.se/sg. Där ser ni alla SG-stats för alla games. Så ja. Jag tror inte det var så många som visste det. Och just det, även en sak att säga som är ganska viktig. Om ni vill få uppdateringar om Xplay. Liksom om varför servern är nere. Om vi har någon planerad nertid eller man ska säga. Så följ Xplay på Twitter. Det heter XplayMC. Ni kan även följa mig på Twitter om ni inte har gjort det. För det är en hel del som inte har det, så... Jag heter Simon Sigge och Xplay heter Xplay MC. Så båda två är i beskrivningen. Så kommer jag att gå in och följa på Twitter. Så ja. Åh, jag visste inte att man kunde gå här. Inte heller. Är det meningen? Ja. Jag vet inte.
Den verkar aldrig blivit klar, va? Det här känns inte meningen. Abuse. Nej, det får inte flyga ut ju. Jo. Ingen wow. Sol där. Här kan du hoppa. Jag vet, jag ska döda honom nu. Oj, vad fan. Du kommer dö. Nej, det är lugnt, man. Jag vinner den här. Kevin vann, så grattis Kevin. Så jag ska vi TP ett lite folk i Vanish. Gå in i Vanish. Okej. Så TP ett till 2003 Emil J. Nej, alla var här. Slash TP. Abbe 74, han var i PvP:n. Vem har vi med? Affe Kaffe 12. Ebbe Karl. Vem då? Ebbe Karl. Ja, här har vi någon. Är det vilken var? Det är markvärlden, ja. Så PvP Raid är borttaget härifrån nu, så ja. Så att ni vet. Ja. Mm. Det var en liten mysig bas. Ganska trång. Fast det var väldigt väldigt öde. Här stod någon och fiskade. Ja, jag ska. Oj. Vad var det där? En fisk. Blå fisk. Finns det? Fan vad coolt. Jag trodde bara det fanns vanlig fisk. Mm. Jag tippar till X-Prosk HD. Nej, han var här. Tippar till Cesis 0. Nej, han var här. Alltså, alla är i spelvärlden. Det är bara till Stiflerpaj. Stiflerpaj, ja. Ja, oh, han har en bas. Ja. Den var väl ganska mysig den med. Huset är inte riktigt klart än, så jag hade verkligen velat sätta igång byggtävlingen, så det kom upp en gång i veckan på min kanal, för det är liksom en video som hade varit väldigt bra. Jag älskar att se på såna videos och jag vill ha så bra kvalitet som möjligt i mina videos, så jag vill liksom, om jag skulle varit en prenumerant till mig, så Lagspark, så hade jag velat liksom att videorna var bra, så jag skulle se på dem. Så jag vill göra videos som jag vill se på själv, helt enkelt. Så jag hade nog kollat på Survivor på X-Play faktiskt. För jag vet inte riktigt, men jag gillar sånt. När man är inne på server, public server. Mm. Och kör. Sen vet jag inte riktigt om jag hade kollat på alla minigames. Det tror jag inte. Men minigames är inte så jättekul faktiskt. Det... Survival games har jag nog tittat på ibland. Hypixel är kul faktiskt. Det är det bästa minigame. Ja. Yeah. Så Kevin Kaviar 99 kör SG. Cheesy. TP till Cheesy. Han har Cheesy. Precis byggt en... Eller jag menar om det är precis, men han byggt en litet hus här. Grunden verkar vara klar. Var det med J eller Z då? Eller... Det är Y, så Cheesy. Okej, nu kommer jag tänka på en annan sak. Okej. Okay. Okej. Så, ja. Ja. Så se. Mm, nu har det gått typ 14 minuter så. Har det, 27. Ja, så kommentera gärna vad ni vill se nästa Livet som admin. Kommentera, oh shit, kolla det huset. Det var rätt så snyggt. Oh. Så kommentera vad ni vill se att vi ska göra i nästa Livet som admin. Och kommentera tips på minigames som ni har kört på, kanske andra roliga servrar eller era egna servrar eller någonting. Det hade varit kul, så ja. Ni får det bra, så ses vi i nästa video. Och ja. Gilla videon. Ha det bra. Hej då. Hej då.